Vad bra att du tittar in för att se vad vi menar. Vet du att 8 av 10 personer som tillfrågas säger att det är föräldrarna själva som ska avgöra hur föräldraförsäkringens dagar ska fördelas? Det tycker vi kristdemokrater också. Och vi tar fighten för föräldrarnas rätt att själva bestämma. Vi är självklart för jämställdhet. Vi blir lika upprörda som alla andra när kvinnor diskrimineras eller kvinnor får sämre betalt än män för ett jobb som är likartat. Men vi tycker att politiken ska hålla sig på sin plats, inte ge sig in och diktera, kvotera föräldraförsäkringens dagar. Det är upp till familjerna själva att avgöra. De vet bäst vad som är bäst för dem själva och deras barn. Därför Kristdemokraterna.